Ja, då är Linda här i Unge Ekerö-podden på Stenhamra fritidsklubb. Och med mig i den här studion har jag barnen. Vendela, Theo och Douglas. Hörrni, jag ska ställa lite frågor om till exempel vad om våld. Och då är det så här, har ni själva varit med om någon situation där ni har sett att våld har pågått, till exempel i skolan eller på fritidsklubben eller någonstans? Typ puttar, knuffar, slag, sparkar? Ja. Mm. Har du varit med och sett det? Ja. Och du med? Ja. Okej, okay. Då tänkte jag så här, var ni delaktiga eller var ni, såg ni på? Jag såg på. Jag såg också på. Okej, om jag säger att ni var åskådare, förstår ni då vad det ordet betyder? Nej. Åskådare, det är någonting som ser någonting. En åskådare är till exempel, jag kan vara en åskådare om jag går på konsert, publik också. Alltså att jag ser någonting som sker. Och om man då är en passiv åskådare, då betyder det att man tittar på men man gör ingenting. Och då är min nästa fråga, har ni någon gång vågat säga ifrån vid ett bråk? Ja. Ja, också. Ja. Ja. Hur kändes det att gå emellan och stoppa ett bråk? Bra. Det kändes bra. Och bra. Okej, okay. Då tänkte jag fråga liksom, vad är det som gör... Finns det situationer där ni känner att där skulle ni inte gå in och stoppa ett bråk? Nej. Du klarar av vilka situationer som helst? Ja. Du då? Alltså jag tänker att jag kanske inte ska gå in i situationer när det är någon med kniv eller något sånt. Mm. Och vad tänker du då? Det beror på om någon har vapen eller inte. Tänker du samma sak nu? När om vi säger att det är några som har vapen, skulle du gå emellan då? Nej. Då är ju frågan så här, vad kan man då göra för att stoppa ett sånt bråk? Vad kan du göra då? Säga till en vuxen. Alltså jag kan säga till en vuxen, men om det är med vapen, då kan jag ringa till polisen. 112? 112. Mm. Vad tänker du då? Alltså om det är bara ett litet bråk som så här vid skolan så har de bara så slåss och sparkas, då kan man gå emellan och göra så, men annars säger man till en vuxen. Ja, precis. Men är det något annat om de har våld? Om vi säger vapen skulle ni inte gå emellan, vilket är bra, då ska man alltid be om hjälp. Och som du säger, ringa polisen är ju bra, hämta vuxen och ringa polisen. Om en passiv åskådare, vet ni vad det är? Ja. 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 Vad är en passiv åskådare? Inte den när man bara står och tittar på och inte gör någonting. Exakt. Då har vi diskuterat här vad som är passiv och aktiv åskådare. En aktiv åskådare är den som reagerar. Mm. Och ni säger att ni alla skulle reagera och stoppa ett bråk. Ja. Men är det något mer än vid våldssituationer som ni skulle känna, där går jag inte emellan? Har det med ålder att göra eller beror det på vilka som gör det eller vad tänker ni? Jag tror om de är typ så här gamla, mycket gamla, alltså äldre än oss, då hade jag kanske inte kunnat göra någonting och satt till en vuxen istället. Mm. Om det är typ vuxna skulle jag typ säga till en annan vuxen. Mm. Vad tänker du då? Ja, jag hade nog också, alltså om det hade varit vuxna personer hade jag nog inte gått in och hämtat någon annan. Mm. Om ni tittar på bilden som jag har satt upp där. Det ser ni att det nu är en så här klassisk bild här, att det är en kille som tar på en tjej. Det är alltså sexuellt våld, alltså ett ofredande som är olagligt. Ser ni vad hon, den andra tjejen, gör och någon går emellan? Hon stör. Om det är en våldsam situation och inte finns en vuxen i närheten, skulle ni våga störa på avstånd? Ja. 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 Och sen så, som ni ser på nedre bilden, då satte hon sig bara där. Ser ni det? Mm.
Och sen är det en annan som också går fram och säger, frågar hur det är. Är det viktigt att fråga den som har blivit utsatt hur den mår efteråt? Ja. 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 Hur tror ni att det skulle kännas om du blir utsatt och någon kommer och hjälper dig? Jag tror det känns bra. Så ni vill egentligen då att om någonting händer så ska man reagera så att man får hjälp? Mm. Håller ni med? Ja. Ja. Så då undrar jag, kommer ni när vi har haft det här samtalet våga gå mer emellan och se till att stötta upp de som blir utsatta? Ja.